jag skulle bara säga, ta det lugnt. Blodproverna, de, alltså ja, man vänjer sig liksom. Själv tycker jag det var jobbigt i början, men sen blev det liksom helt lugnt för mig. Och nu är jag inte rädd för sprutor, så det är ju liksom hjälpt mig också att ha tagit så många. För nu är jag inte alls rädd för sprutor längre.